Välkomna till Ulricehamns motorklubb och deltävling 4 i MX1-klassen. Vi kommer följa båda heaten i det här sammandraget och vi börjar med heat 1. Närmast oss på startlinjen så har vi nummer 172 Anton Wallin från Voxnadalen. Bredvid honom har vi nummer 40 Anders Persson. Vi har en hjälmkamera som är på Rickard Hansson från Donkey Lou. Ska se. Där går grinden ner. Dåligt utsläpp på Anton tyvärr. Ja, Rickard har inte svar. Där försvann vår hjälmkamera också. Men först in i startbanan har vi nummer 91, Filip Turesson. Ja, vi har Per Nyberg på en andra plats. Det är riktigt bra gjort. Fint var med i starten här. Vi ser vi kan ha med det framme. Vi har Kim Lindström med någonstans där. Rasmus Sjöberg som vann så fint. Förra deltävlingen i tid på sista hitet. Ja, Filip Turesson var ut på första varvet i alla fall. Som ledare. Bakom honom har vi Per Nyberg. Missan att vi har Rasmus Sjöberg på den tredje platsen. Ja, vi ser hur de över den platån nere. Turesson, Nyberg, Lindström. Jag har femma så jag tyckte jag ser inte numren härifrån. Men det följer alla förarna så har en liten hum hur de ligger till. Den ryker lite grann om en cykel där. Undra. Om det är därför han får stopp där då. Om det är något som händer där. Gulflaggan uppe. Ja. De flesta verkar respektera gulflaggan. Det är en annan som missar den. Om det är farten eller vad det är, det vet jag inte. Men missar den i alla fall. Turesson återvänd igen på väg ut på ett nytt varv. Det ser ganska lugnt och samlat ut. Turesson som är tillbaka i sin form igen. Han var lite förkyld under förra veckan så det blev lite tungt så här, men det ser ut att vara ingen fara alls. Han ligger i. Som sagt var Filip Turesson nummer 91 leder. Före nummer 46 Per Nyberg. Så har vi nummer 17 på tredje plats och det är Kim Lindström. Jag precis att Rasmus Sjöberg hade lite sämre start så att han jobbas upp genom fältet. Ska vi se hur långt upp han jobbas upp nu. Han vann ju andra heatet förra veckan i Tibro och visar verkligen att han är i form. Lindström har gått upp på andra platsen och Per Nyberg är trea då. Ja, en liten lucka han skaffat sig med en gång där Kim Lindström. Han går över stora platån här. Ja då. Då vill gratulera Filip Turesson till seger i det första heatet. Riktigt bra kört. På andra platsen är Kim Lindström. Trea Per Nyberg. Fyra Andreas Håkansson. Femma Rasmus Sjöberg. Sexa Mats Nilsson. 7 Tom Jonsson, 8 Robert Forsell är tillbaka. Ja, vi släpper iväg det andra heatet i MX1. Ska vi se vem som är först iväg här. Vi har någon på ytter som har ett riktigt bra drag där, men det inte räcker till. Turesson är med där framme, Kim Lindström kommer. Kim Lindström bromsar sig förbi Turesson och tar starten. Homeshoten till Kim Lindström. Kim Lindström kollar bakåt lite grann. Kim Lindström. Turesson, Nyberg, Rasmus Sjöberg på fjärdeplatsen. Lite lucka med en gång ryckan till sig Kim Lindström där. Men som sagt, etta Kim Lindström, tvåa Turesson. Trea Rasmus Sjöberg. Fortfarande har vi Kim Lindström i ledningen. Tittar vi på vänster fram, är väldigt tydligt på Filip Turesson så ser vi att hans bromsdok hänger och slänger. Vi ser så inte det ställer till några problem för honom. Han har ingen handbroms på cykeln nu då. Men han hänger i ändå. Detta Kim Lindström, tvåa Turesson, trea Rasmus Sjöberg. Lite bakom, fyra kommer Nyberg.
Micke Blindström kunna ta hem det här ritet och få en full pott med 25 poäng. Låt oss då se. Turesson har ju lite problem då med ingen hamnbroms som sagt var. Det hejdar ju honom i hans körning. Rasmus Sjöberg är fortfarande bra med och hänger i. Han är inte långt bakom Turesson nu. Så vi ser ju att Turesson har lite problem för Sjöberg är nästan i kapp honom. Det är strångt gjort av Turesson att köra så här bra utan handbroms. Här har vi Niklas Svensson mot Cross in Action som tar igen sig lite. Vi följer Tom Jonsson ifrån BMK Uddevalla här lite. Han har ju inte haft världens bästa starter i säsongen, men han väl kör upp så kör han riktigt bra. Han gör en fin omkörning här. Lindström igång, tittar lite bakåt och om det var något vägen, sista valvet går han ut på nu. Då kommer vi följa hela sista varvet och se hur det ser ut. Han har en lucka till Turesson så han behöver inte stressa upp sig för mycket, men han tittar ändå bakåt och ser var han är någonstans. Rasmus Sjöberg däremot har släppt efter, han är inte med Turesson i ryggen längre, men han har fortfarande kvar sin tredje plats. Han ligger säkert bara att bevaka platsen lite grann. Kanske tog ut sig för mycket i första hit han körde, men han får köra upp sig bakifrån. Ja, sista gången nu i stora platån för Kim Lindström. Stabilt och fint. Den stora velodromen höger upp här. Hoppar ner i dalen. Kim Lindström är på baksidan och kör här, det är lite smalare här. Och banan ser riktigt fin ut. Ulricehamns personal har gjort ett väldigt bra arbete med banan den här helgen. Nu hoppar han sista gången på utförstappan ner mot framsidan, Kim Lindström. Han går in i vänstern och han släpper av lite grann. Vi ser. Upp med näven i luften, visar att han är glad. Han rullar strax över mållinjen. Vi har Kim Lindström som segrar i det andra heatet i MX1. Filip Sturesson är tvåa och lika glad är han. Etta, Kim Lindström. Tvåa, Filip Sturesson. Trea, Rasmus Sjöberg. Fyra, Per Nyberg. Femma, Mats Nilsson. Sexa, Robin Ember. Och på den sjunde platsen har vi Tom Jonsson.